Välkomna till en ny vecka, nytt avsnitt. Och i det här programmet så tänkte jag gå verkligen på djupet hur ni ska tänka när man matchar mat och vin i kombination. Jag kommer också laga en liten enkel rätt bara för att liksom symbolisera det här. Och det här är ett avsnitt som ni kan titta på om och om och om igen. Och framförallt, prova med era kompisar. Upp med tvn i köket, ta fram glas, 3 stycken, 3 olika vintyper och sen tar ni en av varje gruppering här. Så lovar jag er att det kommer bli en superintressant provning och min erfarenhet är att ju mer man övar desto bättre blir man. Hemligheten när man ska få den här perfekta kombinationen mellan vinet eller ölen för den delen med det man ska äta, det är att förstå vad smak är. Det första vi ska göra i provningen, det är ju att titta på det vi har i glasen. Och jag har 3 stycken olika viner här som ni ser. Ett rött, ett rosé som är knastertort och så har vi ett vitt vin som har lite sötma i sig. Ett halvtort vin med andra ord. Och det röda vinet som vi ser här på smakklockorna, det har ju klockan 9 i fyllighet, 9 i strävhet och 0 i sötma. Så det är ju ett strävt, fylligt vin med liksom tydlig syra. Stramt och nyanserat brukar det stå på Systembolaget. Rosévinet här, det är en 0 på sötma, det är 9 på syra och det är ungefär 4 på fyllighet. Och så har vi det vita vinet. Ja, där ser vi då att det har en hög syra, står klockan 9 på det. Sötman däremot, den står klockan 4 på. Så det finns ganska mycket sötma i det här. Och fylligheten, ja, den går ju upp lite grann som ni ser till klockan 5 på grund av att vi har sötma i vinet. Och innan man sätter igång provningen så är det alltid bra att bara prova igenom vinerna först. Så det gör vi så att vi liksom överensstämmer med beskrivningen som vi har på smaklockorna. Så vi börjar prova det röda. Det är torrt och det har en tydlig strävhet. Det här hade en ordentlig syra. Det är helt torrt. En härlig frukt. Ja, det här har ju en tydlig sötma i sig. Men också den här syran som faktiskt balanserar upp sötman. Så att det här upplevs nog lite torrare än vad det faktiskt är. Då har vi provat igenom vinerna. Nu ska vi titta på vad vi har för tillbehör. För att när man gör en sån här mat- och vinprovning, då är det läge att verkligen keep it simple, ha så rena grundsmaker som möjligt. För det är grundsmakerna som kommer att fälla avgörande på hur ni får till kombinationen. Det vanligaste felet man gör är att man försöker matcha till exempel ett vin med jordgubbar. Men jordgubbar, det är ju ingen smak utan det är ju ett namn på ett bär som smakar sött och surt. Så att när vi kan börja identifiera vad maten smakar och inte vad den heter, det är först då vi kan lyckas med det här med mat och vin i kombination. Jag har grupperat nu 5 stycken grundsmaker, en konsistens och en känsla. Låter det här avancerat? Låt mig förklara ska ni se. Vi börjar då med det som inte är grundsmaker. Och där har vi konsistensen fett. Så grädde, crème fraîche, en getost. Vi har lite olja till exempel. Det är ju en grupp som har samma egenskaper som salt och syra, som jag alldeles strax ska förklara vad det är. När vi har provat vinerna, då är det dags att gå in på råvaran, det vill säga det ni kommer att ha på tallriken. Och det bästa när man gör en sån här provning, det är ju att ha så rena smaker som möjligt när ni sitter i grupp och provar, för det blir väldigt tydligt då. Och här framför oss då har vi 3 stycken grupperingar som ni ser. Det ena är då fett, det är ju grädde, crème fraîche, ost och så vidare. Vi har även olja, vi har salt. Ja, parmesanosten här, den är ju fet också va, men den har ju en tydlig sälta på grund av att den är 2 års lagrad. Och sen har vi då citrus och där skulle vi kunna lägga till exempel vinäger. Det är ju gruppen syra. Så de här 3 är ju det som vi brukar kalla för mjukgörare. Så om du har ett väldigt strävt vin och vill göra det mjukare eller uppleva mjukare, ja, då använder vi mycket av syra, salt och fett. Då kommer strävheten att minska och fruktigheten lyfts fram i vinet. Sen har vi då 3 grupper här framme plus en liten grupp som står här nere. Om vi börjar med den i mitten här nu då, så har vi då det vi kallar för umami. Umami är ju den här 5:e grundsmaken som varit erkänd 1989. Och kommer från det japanska ordet som betyder mer eller god smak. Så svamp, tomater, soja, skaldjur, kött som inte är jättemycket stekt eller råbiff till exempel. Vad smakar då umami? Jo, det smakar lite
sött och salt samtidigt. Och umami, det är det som gör att maten blir fyllig, att vi får en rik sås och mycket smak. Så umami, det vill vi gärna ha mycket i maten. Men det finns bara problem. Den är jättejobbig tillsammans med syra i vin eller strävhet i vin eller beska i öl för den delen också. Sen har vi grupperingen då beska. Där har vi ju det mesta från växtriket och framförallt som ni ser då växter som är gröna. Vi har spenat här, men det är ju också sallader, grön paprika, örter och så vidare. De innehåller mycket beska. Och beska är ju en sån här grundsmak som vi inte riktigt är latcholajban med. För att det kommer ju från att när vi var grottmänniskor på savannen och plockade någonting att äta från naturen. Det som var beskt var ofta giftigt och framförallt bär då. Det här är en grundsmak som man är lite knepig till sådär, men ack så viktig när vi lagar mat. Och jag ska förklara mer sen i takt med att vi provar. Och sen ser vi då längst ut på kanten här, lök. Vi har barbecuesås, marmelader som man kanske serverar till ost. Kål som vi bakar i ugnen. Ja, allt det här bildar ju väldigt sött inslag. Och sen har vi den här lilla gruppen. Det är ingen smak utan det är det jag brukar kalla för hetta. Där har vi då chili, tabasco, starka såser. Och det här går under gruppen känsla. Så att när vi får det här lite starka i munnen så är det mer en känsla än en smak. Men den här lilla gruppen tillsammans med umami, beska och sötma. De har den egenskapen att om du har ett strävt vin, ja då åker strävheten upp i taket. Den ökar markant. Och ökar den markant, ja då minskar ju upplevelsen av frukt. Och det vi är ute efter, det är ju att få en balans mellan vinet och maten. Mellan vinets hårda sida, det vill säga strävheten, och vinets mjuka sida, fruktigheten. När den här gaffeln står precis vågrätt, då rockar i munnen. Det är då jag bara bara tänker in i när man får en bra kombination. Då reser sig liksom armhåren på av välbehag. Och det är det här som vi ska fixa till. Vi ska ju inte råka ut för någon form av smakinflation utan vi ska ju få till de här kombinationerna. För att våra mun, den är otroligt primitiv. Den har liksom aldrig lärt sig matematik. Så den har ingen aning om viner är dyra eller billiga. Utan den känner bara grundsmaker. Det spelar alltså ingen roll om osten är fransk och vinet är franskt. Utan det går lika bra att äta en svensk ost om de har samma egenskaper som den franska osten tillsammans då med ett vin. Nu tänkte jag att vi skulle börja prova. Och lite senare i programmet så ska jag visa det här hur man kan tänka då när man lagar maten. Jag kommer nämligen laga en favoriträtt till mig som är väldigt enkel, som går att dricka egentligen vilket vin du vill. Det är hur du smaksätter rätten. Och det är omelett. Det första vi gör när vi gör en sån här provning, det är att börja titta lite grann på umami. Och då tänker jag så här att vi tar en tomat. Och så kan vi bara göra så att vi äter halva biten tomat. Och så testar jag och dricka lite torrt rosévin. Ja, tomat och rosé, det är i normala fall en väldigt, väldigt god kombination. Lite för att de har samma färgskala. Men en rå tomat som har mycket umami i sig, och den här hade det ganska mycket skulle jag vilja säga. Det skär sig direkt med syran i vinet. Inte speciellt bra skulle jag säga. Det här är riktigt dåligt. Det bildar ju en så kallad smakinflation i vinet. Och ju dyrare vin du har, desto större blir krocken. För att förmodligen så kommer du ha högre syra i dyrare vin. Och ju finare tomat, desto mer umami har du den. Och desto större blir krocken. Vad är då lösningen till det? Det ska jag alldeles strax avslöja. Jag vill också prova lite grann hur den här tomaten, hur den faktiskt funkar med ett rött vin. För det är inte ovanligt att vi tar till exempel en köttbit, lite bearnaise och pommes frites som jag lagade inte för länge sedan. Och så dricker vi ett härligt gott rött vin till det. Vi kollar. Ja, det här sträva vinet som hade klockan 9 på strävhet, det går liksom nästan upp klockan 12 i strävhet. Det blir väldigt metalliskt i munnen. Så att tomat som har mycket umami i sig, det kommer reagera negativt om ni har sträva eller syrliga viner. Jag var då i lösningen. Det kanske räcker att jag visar med ett av vinerna för att skillnaden kommer nämligen bli
lika stor både på det vita och den här knastertorra rosén. Och det är ju att hämta hjälp då från mjukgörarna. Syra, salt och fett. Vi börjar att hälla på lite olja på tomaten. Vi tar lite citron, här kan man ta vinäger också, ett par droppar. Och sen så lägger vi på lite flingsalt. Och nu var det här en ganska god tomat redan från början, jag hade tur. Men det är inte allt man har det, det är inte alla tomater som är goda. Men nu ska vi se om det blir någon skillnad i smak. Mm. Den här lilla manövern gör att tomaten smakar mycket mer fylligt, det blir en helt annan känsla. Och jag provar lite grann med rosén nu då. Och då helt plötsligt så kommer ju tomatsmaken tillbaks. Och tomaten och vinet lägger sig precis på samma nivå. Och det är det här som vi är ute efter. Nu helt plötsligt smakar det faktiskt dyrare än vad det här rosévinet är. Så det är ju den här känslan vi ska få varje gång vi äter en matbit och tar en klunk vin. Som ni märker så behöver man att prova dåliga kombinationer för att undvika dem. Man lär sig av misstagen brukar det heta. Och det är precis på samma sätt när vi gör provningar på det här viset. Att vi behöver testa ett par dåliga för sen veta hur vi ska rätta till dem. Näst ut är ju då beska. Då gör vi på samma sätt. Att vi kan ta sallad eller i det här fallet så tar jag bara spenat. Jag har inte en jättehög beska men det finns en beska där. Det finns en bitterhet som kommer i munnen. Och nu tänker jag att vi provar lite rött. Oh. Det här vinet är inte bara strävt utan det har också en bitterhet som kommer från att det har fatlagrats. Och när jag får det här beska så kommer det förstärka den hårda sidan av vinet. Så beskan och bitterheten ligger här uppe. Den här härliga frukten som det här vinet har åker ner i botten. Så det innebär ju då att vi behöver ju hämta hjälp från mjukgörare återigen. Och då tänker jag så här att vi tar ett litet blad här. Nu ska jag utsätta det här vinet för... Vi tar 3 blad bara för det. Så tar vi lite salt. Då låg det en ordentlig pöl med olja i botten där. Så drar vi på lite. Så salt, fett och syra preparerar vi det här spenaten med. Testar vi igen. Och bara att jag smaksätter spenaten så dämpas beskan i spenaten redan från början. Och jag får en fantastisk kombination med det här vinet. För att det här gröna beska, det har en tendens att locka fram lite den här örtigheten och fräschören i vinet. Så att det är inte dumt med beska i mat, det är bara det att så fort ni har det så är det att hämta hjälp från mjukgörarna. Syra, salt och fett. Har ni varit på en restaurang någon gång och ätit en fantastiskt god middag, ni kanske åt en ryggbiff med goda tillbehör. Och så försöker ni göra samma rätt när ni kommer hem. Och ni köper samma vin till och med. För det här vinet råkade nu finnas på Systembolaget. Det är ju inte alltid det är så när man är på restaurang. Och så känner ni bara att den här gången vart det inte lika gott. Är det jag som är dålig matlagare? Nej, förmodligen inte skulle jag säga. Utan det är bara det att du har jobbat annorlunda med kryddningen. Så i min värld med mat och vin i kombination så handlar det här om att du kan välja precis det du tycker om att dricka. Det du tycker om att äta. Det viktigaste är att du kryddar ihop kombinationen. Det är första lärdomen. Nu går vi vidare. Och då tänker jag att vi ska ta lite barbecue-sås. Och det är ju gott med de här såserna. Man grillar, härlig köttbit. Men faktum är bara att liksom glaza lite kol med barbecue-sås. Om man nu inte äter kött. Det är minst lika gott och fantastiskt härligt. Året om skulle jag säga. Och då lägger vi ner en liten klick på tallriken där. Och så smakar vi på den då. Och det hade ju gått exakt på samma sätt om den hade haft en ketchup till exempel. Eller sweet chili sås. Det är tydlig sötma det här då. Nu ska vi prova lite grann med rosévinet. Alltså, jag provar väldigt mycket vin och hanterar syra bra, men jäklar vad surt det här blev. Alltså. Det här blir... Det känns som någon har liksom hällt i en halv kilo bikarbonat i munnen. Alltså. Det blir jävligt surt. Och det är lite dumt när vi har en god barbecue-sås och vi har ett gott vin att inte liksom få till det. Till exempel på en hamburgare så är det många som säger drick öl eller varför inte en cola. Och i min värld så kan det vara så att cola är en av de bästa liksom... dryckerna
om man nu inte vet hur man ska liksom fixa till det, kombinationen, att dricka till en hamburgare. För att ketchupen är söt och barbecue-dressingen är söt, brödet är sött. Det är väldigt mycket sötma på en burgare. Och det innebär då att vi behöver ha en dryck som är likadan. Så har jag så här mycket sötma i maten, ja då behöver jag ha så här mycket sötma i vinet. Det är grundförutsättningen. Och ju mer jag hämtar hjälp från mjukgörarna, desto mindre sötma behövs i själva drycken för att komma till samma balans. För att hur ni kommer fram till den här balansen mellan den hårda sidan och den mjuka sidan i vinet, det spelar egentligen ingen roll. För ni kommer ihåg, era mun, den är sjukt primitiv. Den kan bara grundsmakerna. Då tänkte jag att vi provar den här barbecue-såsen igen. Mycket sötma i munnen. Och så går vi på tesen. Sött på tallriken, sött i glaset. Så vi tar det här halvtorra, halvsöta vinet. Och för er nu som tyckte att det var lite för sött när ni bara provade vinet, upptäcker ganska snart att det här vinet blir ju balanserat. Så sötman dras ner och sötman på tallriken och det blir en väldigt, väldigt trevlig kombination. Har man inget halvsött vin, ja, då återstår det ju inget annat än fylla på med lite fett, ta lite salt, ta en liten parmesanbit där då. Så testar vi. Testar vi rosén igen. Då börjar vinet att komma tillbaka och återhämta sig. Det blir inte den här sura, aggressiva syrligheten. Utan det blir helt okej. Så att har ni barbecue-sås på maten, då behöver ni kanske salta lite mer. Lägga på lite brynt smör över köttbiten eller vad det nu månde vara. Var ni hämtar saltet och var ni hämtar fettet ifrån, det spelar mindre roll. Är det så att man ändå känner att nej, det är inte riktigt hundra. För er som har tittat på mig nu ett tag vet ju om att det här är min favoritkrydda. Och det är ju ingen krydda utan det är ju en grundsmak, det är syra. Citron, 2 droppar citron, då är man hemma. Så vi hajar att när vinets hårda sida, syran eller strävheten, eller om vi nu snackar öl, bäskan, när den blir för mycket, då blir det jobbigt att dricka. Men jag tänker också att det blir väldigt jobbigt om den fruktiga sidan blir för mycket. Och nu kan ni göra ett sätt där vi ser där obalansen går åt andra hållet. Och då gör vi helt enkelt så att ni tar en liten citronklyfta. Bara sug lite grann på den. Får det här syrliga. Och så testar vi det halvtorra, halvsöta vinet. Ja, hade jag varit 2 år hade jag nog tyckt det var väldigt gott. Alltså, det blir ju rena rama barnkalasdrickan. Det smakar som citronsaft, va? Fast väldigt, väldigt sött. Det är ju bara liksom fiskdamm som saknas egentligen, så är barnkalaset igång. Det blir ju väldigt sött. Tänk er att ni dricker saft som är outspädd. Kan funka första klunken, men säg att ni ska dra det genom en hel rätt. Det blir väldigt jobbigt. Så återigen, det vi eftersträvar, det är ju en balans mellan vinets syrliga eller sträva sida tillsammans med sötman eller frukten på andra sidan. När vi har det, när den står precis så, då rockar det. Och jag känner ju att jag har misshandlat det här rödvinet jäkligt mycket. Så jag tänker nu att vi tar en liten bit parmesan som är salt och fett. Det här kan ni också testa med bara salta chips. Går ju lika bra. Jag har den här strävheten som stod 9:00. Den går ju ner till 6:00 ungefär. Fruktigheten ökar. Den här härliga frukten som det här vinet har, det får verkligen blomma. Så ska vi nu summera det här hela. Så när vi tittar då på viner som har strävhet. Det effektivaste sättet att stävja strävhet, det är salt och fett. Och när vi tittar då på viner som har en hög syra som den här rosén har, så är det citrus eller någon form av syra. Det kan också vara vinäger. Det får syran att mildras och lyfta fram fruktigheten. Och när vi har jobbiga, känsliga karaktärer som hetta, alltså mycket chili, eller sötma för den delen, ja då är det någonting som har sötma i sig i glaset. Så tänk så här, lika barn lekar bäst. Sött på tallriken, sött i glaset, surt i glaset,
surt på tallriken. Och det är det här jag försöker förmedla i alla mina program. Men nu får ni det verkligen svart på vitt. Det här blir som en råkopia. Samma utbildning som alla restaurantörer det får. Det är inte svårare än så här. Det är bara det att ni måste öva. Jag kommer lägga ut lite olika tips på trilogier ni kan prova hemma. Och då är det bara fram med tvn i köket eller vid middagsbordet. Bjud hem lite kompisar. För det här, det gäller 365 dagar om året, 24 timmar om dygnet, 60 minuter per timme. Ni kan göra det här när som helst, hur som helst. Det är bara att titta på videon, följa samma steg. Så kommer ni kunna det här som ett rinnande vatten väldigt, väldigt snart. Nu ska vi laga lite mat och applicera det här som vi har lärt oss i matlagningen. Jag tänkte laga tre varianter på omeletter. Bara för att enkelt visa hur ni kan tänka med smaksättningen på dem. Och grunden så är all... Varför låter den så konstigt för? Induktion. Vi ska laga tre stycken olika omeletter. Och det blir ett enkelt sätt att visa er hur ni ska tänka när ni smaksätter maten. Samma egentligen huvudråvara, ägg, alltså omelett. Men vi gör lite olika fyllningar på dem. Som kommer bidra då till att det verkligen passar med de här tre olika vinerna. För vi har ju ett halvtort vin. Vi har ett knastertorrt rosé och vi har ett strävt rött vin. Jag kommer göra lite mindre omeletter här så jag kommer använda mig av två ägg. Så. Jag brukar ta en liten skvätt grädde. Och sen brukar jag bara spräcka gulan så här. Inte blanda ut så att den blir helt, ja, ni ser, ungefär så där tycker jag är bra. Så. Just det, som var den här jävla, vi måste ha en stekspade. Där hade jag. Först ut nu är ju att vi ska laga någonting till vårt vin som har lite sötma i sig. Och det innebär ju då att jag behöver fylla den här omeletten med någonting som har lite sött i sig också. Och då tänker jag så här att vi tar lite av den här rosskofflöken. Jag tänker att vi ska ha lite kål i också. Det kommer inte gå åt jättemycket nu. Och nu när jag steker kålen här, då kommer de få en ganska tydlig sötma. Så, då har vi skalat den. Så kommer jag ha lite salladslök då, men den kommer jag lägga ner liksom färsk sen. Och pannan ska ju inte vara alldeles för het, viktigt. Kålen och löken går ner. Jag tänker att det kan vara gott att få lite den här liksom brynta smöret. Så tar vi lite chili, för att sötma, det hanterar chili väldigt, väldigt bra. Det är därför till exempel om ni är i Mexiko eller Asien. När man provar deras lageröl så är den väldigt sällan jättebäsk och jättebitter, utan den är ju lite mer sötaktig i karaktären. Så jag vill ju att det här ska bli riktigt mjukt nu. Jag tänker att vi ska i lite av den här torkade chilioljan. Så, lite tabasco och sen tar vi i lite soja. Och nu kan vi dra ner värmen. Så att det typ får gå på kanske tvåan. Eller vi kan nästan dra ner den helt faktiskt. Och så tar vi i lite socker. Och sötman här, den balanserar ju upp den här hettan som blir. Så det blir liksom sött och hett. Och för att få in då lite liksom syra i det hela så drar jag i lite citron bara. Och här kan man ju ta lime eller vad som helst. Men citron går alldeles utmärkt här. Då får det här ligga gotta till sig lite grann nu helt enkelt. Och nu behöver vi då steka våran lilla omelett. Och när man steker omeletter så tycker jag det är viktigt att man inte har för varm panna. För det får liksom inte bli att den blir bränd. När jag steker ett ägg med sunny side up, då gillar jag när det är yta på undersidan. Det ger karaktär. Men i det här fallet då så vill jag ju att den ska vara liksom mjuk och krämig. Ska inte glömma att salta. I och med att vi har ganska mycket soja nu i själva kålen här, så behöver jag inte toksalta det här. Men lite salt ska det såklart vara. Och den här behöver vi inte diska nu. Vi ska göra en ny omelettsmet när vi gör de andra. Och när vi steker det här nu då, så brukar jag göra så att jag liksom föser ut omeletten i små cirklar tills den börjar sätta sig. På så sätt så får vi liksom en ganska fin liksom yta, en mild stekt yta. Skakar vi till den bara. Ja, ni ser ju att den, liksom, den är ju helt loss, va? Och den ska ju inte bli helt genomgräddad. Utan det ska ju vara lite
inte rinnigt, men lite krämighet kvar. För det kommer ju bidra till den här liksom krämigheten till omrätten. Jag tycker det kan vara lite gott också att ha svartpeppar. Och sen då så ska vi ju toppa den här med lite salladslök, tänker jag. Och då gör vi helt enkelt så att vi tar den lilla kål här. Lägger vi den i mitten. Ja, det är lite piller att göra en sån här omelett. Och den här är inte helt perfekt, men den kommer bli bra ändå. Sådär. Och den här lilla goda såsen här nu, den vill vi ju inte gå miste om. Och som sagt, vi ska i lite salladslök. Och så drar vi på den ovanpå. Då får vi in liksom lite fräschör också. Och sen då, för nu har vi väldigt mycket, vi har ju sälta, vi har hetta, sötma. Vi kommer ju nu till något som kallas för konsistens. Och då har vi de här rostade sesamfröna. Dels blir det ganska vackert tycker jag när man drar på det. Men de skänker ju också lite krisp. Så har vi mjukhet i omeletten så är det gott tycker jag att få lite det här krispiga. Ja, där har vi första omeletten. Vi ska göra ordning tre olika så ska vi testa dem tillsammans med vinet. Då har vi gjort vår omelett till det halvtorra vinet. Nu har vi den här krispiga rosén som har en riktigt frisk syra. Det har lite fyllighet i sig. Och då tänker jag att vi behöver skapa lite fyllighet i omeletten. Om den förra var ganska smak, alltså den är ju smakrik va, men den är inte superfyllig. Så tänker jag att vi kanske lägger på någonting krämigt i omeletten. Och någonting som är klassiskt med framförallt vita viner som har hög syra, men det här tycker jag funkar alldeles utmärkt med rosé också. Det är lite getost. Jag bara får upp den här igen också. Sådana här förpackningar ibland alltså. Vi har det så här alltså. Jag tycker det är väldigt gott med tomater och rosé. Så jag kommer ha tomat i min fyllning. Vi har getosten. Lite lök, aldrig fel. Och sen så kommer vi att ha lite spenat. Och det kommer vi lägga in i slutet så att man fortfarande har lite liksom crunch i spenaten. Så att vi börjar helt enkelt att steka löken. Så kommer jag hacka ner den lite grovt i. Och sen så har vi då våran tomat. Hackar vi också lite grova bitar så här. Så. Det är ju gott att få lite örter också. Ska vi se här. Så jag tar lite timjan och persilja. Kommer jag använda lite olivolja för det här då. Och sen kan man ju faktiskt göra så att man tar i lite bara av kycklingbuljong. Så kan vi dra ner värmen nu så att det här bara får stå småputtra. Så vi drar ner det på lägsta värmen. Sen ska vi då med spenaten, men det tar vi precis i slutet. Vi ska ta då två ägg till då. Lite grädde. Precis som förra gången då så tokblandar vi inte det här utan vi bara liksom spräcker gulorna. Då brukar det bli absolut bäst tycker jag. Nu har vi lite fett kvar här i pannan och i och med att vi har stekt i ganska låg temperatur så behöver jag inte städa ur pannan efter varje omelett utan jag använder samma. Fyller på dock lite mer smör. Nu ser ni då mina smör smälter här att det här är ju mjuknat till sig. Det är ju så pass lite vi stekte. Så att vi kan lägga i då lite av spenaten här. Och så rör vi om det här. Så att spenaten får liksom bara mjukna lite grann. Och så slår vi i. Och så gör vi de här cirklarna liksom. För om vi gör på det här sättet då blir liksom omeletten lite mer hållbar. Den blir inte, hinner inte liksom bli bränd på ena sidan och lös på andra sidan. Då drar vi ner den på medel så att den inte går för fort. Det är viktigt. Och det vi kan göra nu då är ju faktiskt att ta våran getost här. Och det kan vi redan nu börja klicka i lite grann på ovansidan här. Och då lägger vi som en sträng av getosten här. Med att vi kommer vika den så att den blir liksom ellips eller avlång formad. I förra rätten så då hade jag ju soja i min fyllning. Men i den här rätten så har jag ju ingenting salt. Så det innebär ju nu att jag kommer behöva krydda upp tomaterna och löken och spenaten. Och någonting också nu som är viktigt, det är ju att tillföra syra. För rosén, kommer ni ihåg, den hade ju väldigt hög syra i sig. Så då är det läge att tillföra lite citron till det här, ett par droppar. Och sen så pepprar vi på också lite. Så, omeletten ser ju jättefin ut. Den har hunnit stena också. Så då börjar det bli dags att lägga på fyllningen helt enkelt. Och då lägger vi bara fyllningen över getosten där. Jag kan säga, det här är lite marigt alltså. Med att göra omelett, men
efter ett tag så får man, brukar man få till det. Man får öva lite grann, det är som allting va. Så, viker upp den. Och sen viker vi över. Och sen drar vi över den. Torka av lite kanterna. Och här då så tänker jag att jag har lite persilja. Bara finstrimlad så där. Och sen slutligen lite parmesan. Eller någon form av hårdost. Min lilla roséomelett. Ja, vi börjar smälta lite smör där i pannan. Den är ju fortfarande varm den här. Och återigen, här behöver ni inte hålla på att återdiska. Utan så länge ni inte har brynt smöret så är det bara liksom att köra på samma. Men vi steker så låga temperaturer. Nu har vi då vårt lilla röda vin. Och jag känner ju faktiskt att jag är värd efter 2 omeletter nu. En liten vinklugg. För det här var jäkla gott. Men som sagt, jag kommer inte avslöja vad vinerna heter, utan jag vill att ni ska liksom testa på era typer av viner som ni dricker. Eller testa på de 3 som jag kommer utannonsera lite undan för undan. För återigen, det här programmet kan ni liksom kolla på flera gånger, bjuda in kompisar och verkligen liksom testa tillsammans. Och framförallt, skriv in i kommentarsfältet vad ni tycker, om ni upplevde någonting. Jag skulle gärna vilja att det här avsnittet blev en sån här levande tråd som bara levde och kunde hjälpa så många människor som möjligt. Så ös på i kommentarsfältet. Oj vad gott. Rött vin. Om de här är på 4-5 i fyllighet så är vi uppe på klockan 9 i fyllighet här. Så det innebär ju att jag måste göra någonting som är väldigt smakrikt. Det hade varit enkelt att trycka in liksom något kött i det här, men jag tänkte visa hur man kan göra utan att det blir liksom bara kött hela tiden. Och en grej vi kan göra som skänker mycket fyllighet, det är svamp. Då tar vi helt enkelt lite skogschampioner här. Och då kanske ni funderar på, ni kommer ihåg att svamp innehåller mycket umami. Men när jag tillför fett och salt, så det innebär också att jag kommer ha i då lite riven ost, vanlig ost. Det kommer också vara parmesan. Och vi kommer behöva, ska vi se, vad fan, vi hittar väl någon vitlök här. Där, nej. Där. Lite vitlök. Och sen så ska vi ha då lite schalottenlök tänkte jag. Och sen så ska jag att vi skulle liksom lyxa till då. Det finns ju de här tryffel som finns på burk, alltså hackad tryffel. De här är inte jättedyra, men de ger ju verkligen den här maffiga smaken. Och tittar vi då på tryffel och svamp så börjar de liksom att avge karaktär med hjälp av fett. Det kan vara bra att veta. Så att svamp kräver ganska mycket fett för att verkligen komma till sin rätt. Och så hackar vi. Och som vanligt då när vi steker svamp, ska vi dra på pannorna här, så börjar vi att steka svampen. Och jag kommer då använda mig av lite solrosolja först. För nu vill jag trycka på lite värme så att vi får... lite karaktär på svampen. Så att här vill vi inte liksom koka svampen. Då blir det ju som de här burkchampionerna liksom. Det blir ingen bra. Och det kommer vara då ganska små bitar i och med att det är en ganska liten omelett. Så vi får inte ha för stora bitar då. Utan fyllningen ska ju kännas liksom ganska homogen. Så att man liksom verkligen fyller hela inrutrymmet då med. Ja, om man är inne på rödvinsfrukost så är det här en väldigt bra omelett att servera på morgonen alltså. Då börjar vi liksom få igång stekningen med bara olja först. Och nu har jag skurit dem i väldigt små bitar så att det går ganska snabbt att liksom få de här genomklara. Men det är viktigt för att annars kommer inte svampen smaka svamp. En annan grej som är väldigt god när vi har svamp, det är timjan. Så det ska vi ju ta ner lite grann också. Och den kan vi lägga där liksom lite vid sidan om, för det lägger vi ner sen när vi är i slutet av fasen. Vi kan börja förbereda våran äggsmet, så vi tar fram 2 ägg. Så knäcker vi dem här i. Sådär. Nu börjar det bli liksom lite fart på de här champinjonerna. Det innebär då att då kan vi gå i med lite smör. Vi drar ner värmen och lägger i lök och vitlök. Och här då vill jag ju inte ha en massa kvistar, så jag river av bara så att jag får de tunnaste plus bladen. Det är det viktiga. Ja, det finns nog inget godare än vitlök, timjan, svamp på det här sättet. Så. Nu har vi fått fin färg på det där. Slå i lite grädde det här. Då kommer vi liksom att stuva svampen. Va? Inte att förglömma lite peppar. För att det inte ska bara ska bli grädde så tar vi ett par droppar kyckling och buljong också. Och då kör vi ner ägget igen.
Det vi gör nu då, det är ju att nu kommer jag lägga ner den här ost på själva omeletten. Och det här är ju en vanlig liksom typ gratängost. Men för att få lite smak på det så kommer jag även då ta parmesan. Det gör jag liksom så att osten hinner att börja och smälta lite grann. Och sen har vi då den här lilla sista, som ni ser, finhackad tryffel. Lägger ner bara pyttelite, inte alls mycket. Det här måste man vara väldigt försiktig med. När vi har så här pass mycket fett nu så är det otroligt viktigt att dra ner lite syra. Jag tycker citron bara lite grann så där. Det sätter verkligen standard liksom på den här. Det här är gott, kan jag säga. Jag använder inte svartpepparn i själva liksom smeten, för att jag vill inte liksom ha en prickig omelett, utan jag vill att omeletten ska vara liksom ganska neutral. Så att det är bättre att salta och peppra på insidan här. Behöver vi ta lite salt till bara, men parmesanen har ju sälta i sig också. Så att det liksom inte toksalta nu så att det blir oätbart. Bara ta rätt grepp. Så. Och i och med att vi har haft nu svamp så tycker jag så här att vi skulle kunna toppa den här med lite steksvamp. Men jag tycker också att det kan vara kul att bli lite överraskad och se vad är det i den. Så att det vi kommer göra nu då, bara lite parmesan. Och sen någonting man kan göra, det är faktiskt att råhyvla lite skogschampion här. Faktiskt gott att få den lilla smaken. Det är nästan så det ser ut som tryffel. Så det här är ju verkligen en budgetvariant av en tryffelomelett. Ja, min lilla rödvinsomelett. Då har vi kommit till sanningens ögonblick. Om vi får ihop de här tre olika omeletterna med tre helt skilda vinstilar. Ja, först ut är den här omeletten då med chili och lite jalapeno. Det är soja, lite socker, det är kål och lök. Så lite söta, lite starka smaker. Och då går jag på ett litet mittensnitt här så att vi verkligen får med allting. Det tjong är hettan. Det är en tydlig sötma här. Alltså både från kålen och att vi förstärkte den då med lite socker. Och det får ju liksom vinet, sötma och fruktighet att lugna ner sig lite grann och fräschören lyfts fram. Det här är en otroligt bra kombination. Så titta gärna på vita viner eller röda viner, spelar egentligen ingen roll vilken färg det är. Men sötesklockan, om den står mellan 3 och 5, det är toppen när den är mycket chilietta eller sötma i maten. Och så har vi kommit då till vår lilla roséomelett. Och den fyllde vi då med lite getost, spenat, lite lök. Och då skär vi en liten... Det kanske var en aning en stor bit. Bra att vi tryckte på lite syra där, men syran kommer även från getosten som är en syrlig ost. Den ger också krämighet. Man känner tydlig tomat. Och så kommer de här lilla liksom örterna. Det här är precis de attributen som man älskar när det är rosévin. Jag är glad att jag tryckte på lite syra i den här omeletten. För det gör nämligen att det här rosévinets höga syra som man hade innan tonas ner lite grann och fruktigheten kommer fram. Och vi hamnar på en perfekt balans. Och här kan ni ju göra så i efterhand att ni liksom serverar en sallad med lite extra vinäger, om det nu är ett jättesurt vin ni har i glaset. Så att det går verkligen att justera. Tänk er att grundsmaken är som equalizer. Att man vill inte bara ha låtar med hög bas och inte bara med bara diskant, utan när alla de här tre elementen, när mellanregister, diskant och bas är lika höga, då blir det oftast som bäst musik. Då har vi kommit till vår lilla svampomelett.
Och här minns ni ju att vi stuvade ju svampen för att få in då lite mer fett i och lite mer krämighet. Vi la även på lite ost på insidan av omrätten. Mm. Det här är otroligt mycket mer. Alltså om vi talar smakrikhet mellan de här två och den, så ligger den här omeletten här uppe. Och det är ju viktigt att vi får samma smakrikhet som det här röda vinet har. Så vi måste upp i fyllighet men även trycka på lite smak. Och därför använder jag mig av den här lilla burken med finhackad tryffel. För den ger mycket och rik smak. Och så får vi trycka på det då, som sagt, krämighet i form av ost och lite extra grädde. Och det får ju verkligen det här sträva vinet att lugna ner sig på den hårda sidan. Fruktigheten kommer fram. Och någonting som jag gillar, det är ju när man får lite av de här svampiga karaktärerna, krämiga karaktärerna. Det är när man har fatlagring i vinet. Det liksom mildrar lite grann den här bäskan. Och det här tillsammans blir en otroligt god kombination. Ja, samma rätt. Tre helt skilda vinstilar och vinfärger. Så det är ju innehållet som ni behöver liksom fokusera på för att verkligen få till den här kombinationen. Om vi nu ska summera det hela, så är det här min topp 5-lista som ni ska tänka på. Nummer 1. Smaka alltid av vinet först. Så att ni vet hur strävt det är, eller hur syrligt det är, eller hur sött det är. Nummer 2. Kika bara på de här smaklockorna på Systembolaget. För de berättar för dig vad du ska laga för mat, eller framförallt hur du ska kryddsätta maten. Nummer 3. Ät det du är sugen på och drick det du är sugen på. För du kommer med kryddornas hjälp och hur du tillagar det att få till den här kombinationen. Nummer 4. 99,5% av fallen när du inte får till kombinationen, så har du för oftast för lite av fett, salt och syra. Tänk så här. Salt är ballt och fett är rätt. Nummer 5. Citron, det är världens bästa krydda. Den räddar skilsmässor, den löser världsproblem. Men kanske det viktigaste, så löser den oftast dina problem på tallriken, som kan bli när du ska matcha det med vinet. Hörrni, skål och tack snälla för att ni har kollat på det här avsnittet. Glöm nu inte att använda det här programmet, just det här programmet. Att skriva era kommentarer, så har vi det här som en öppen tråd. Bjud in era kompisar. Och nu får ni fortsatt ha en fantastisk kväll. Så ses vi nästa gång. Skål!